Möjligt. Jag har varit med nu i trappuppgångar och på torgmöten, och där har ni varit från morgon till kväll. Ni har gjort ett helt fantastiskt jobb. Ni som finns i denna lokal. Jag vill också rikta mig till alla våra fantastiska partiarbetare runt om i landet. Jag har inte sett maken till jobb på år och dag. Från morgon till kväll för ett samhälle som vi tror på. Och människor har frågat er, ni har gett svar. Tack till alla partiarbetare, tack till mitt älskade SSU! Ska vi diskutera surdegsbakande män på Södermalm som inte kan ligga med sina brudar. Ja, trist för er. Men vi förlorar fokus på den riktigt verkliga frågan. Vi har stora grupper män runt om i hela Europa som inte har någon sysselsättning. Hela industrialismen, den har flyttat. Alla de traditionella mansyrkena är borta. De har ingen sysselsättning, de jobbar lösta på Sverigedemokraterna. De andra runt om i förorten växer upp. Hey!